God morgon och välkommen till Arnstrands husbilsresor. Vi fortsätter vårt letande efter en ny bil. Vi har inte hittat någon än, men vi har 2 stycken som det står emellan. Och eftersom vi nu inte har någon ny bil än så tänkte vi att vi skulle presentera för er en ny Kabe. Den här Kaben kan man köra på vanligt B-körkort, så det är ju en stor fördel. Så kolla får ni se. Hej! Idag ska vi presentera en nyhet från Kabe. Kabe Novum Kompakt. En liten smidig bil, men ändå med alla Kabes kvaliteter. Vi går in och kikar. Denna bilen har en trevlig lösning med sofforna. Det är nämligen 2 soffor mitt emot varandra. Så man har skippat den här L-soffan. Man har 2 riktiga soffor mitt emot varandra så du kan sitta, äta och jobba. Riktigt smart faktiskt och bra. Bordet kan man fälla upp och fälla ner. Så du kan få en fri passage fram här, vilket är smidigt. Vi kan givetvis vrida bordet och så här också. Du har en fin förarmiljö, det är en Mercedes-bil detta bygger på. Och den är halvintegrerad som ni ser. Snyggt gjort. I denna bilen så har man flyttat tvn som ofta sitter här på Kabe-modellerna. Här är 2 vanliga skåp nu. På väggen längs med ingången här så hittar vi tv-fästet. Så du kan dra ut din tv och ställa den som du önskar när du ser på tvn. 2 skåp här givetvis. Stora fina med hyllor inuti. Kabe har också en ny färg här på sina luckor i år. Snygg integrerad belysning som ni ser längs hela kanten. Ja. Precis innanför dörren finns en nyhet som är riktigt smart faktiskt. Här har vi ett skåp, en instegsgarderob som man kallar det. Men titta inuti. När man drar ut den så får du upp de här hängena här. Så du slipper knö och greja med jacken här, utan du hänger lätt upp dem, sen skjuter du in den. Snyggt gjort. Det är en kompakt modell, därför har vi också ett kompakt kylskåp. Det är den här långsmala modellen med frysfack längst upp. Under har vi ett litet förvaringsskåp. Kanske skor eller något. Kan vara bra att lägga där. Då kommer vi till köksdelen. Här hittar vi gasolspis med 2 plattor. Räcker långt med 2. Ofta är det ganska onödigt att ha 3 faktiskt, har vi märkt. Liten diskho. Det är ett kompakt kök. Inte jättemycket avställningsytor, men eftersom bilen är kompakt så blir det så här. Det finns också en ugn. Det är faktiskt inte så många kompakta husbilar som har ugn. Det har vi noterat på mässan här också. Men Kabe har fått med en ugn också. Här är gott om skåp. Lägga grejer i. Här kan du ha bestick och sånt. Och under ugnen här så finns en låda där du kan ha avfallsförvaring och lite annat smått och gott. När du kör spisen till exempel och vill ha lite mer yta så kan du göra så här med kranen, fälla ner den. Du fäller ner den och sen har du lite extra yta här. Ganska smart faktiskt. Ovanför köket här så hittar vi förvaringsskåp. Rätt så gott om plats för tallrikar och annat. Och ett här borta. Där är lite mindre plats i det skåpet. Fin belysning. Och vi bakåt så hittar vi ett skåp här där du kan hänga kläder. Här sitter också pannan under så du får lite värme upp så det torkar i skåpet också, vilket är bra om du kommer med någon fuktig jacka efter regnväder. Och i denna bilen som ändå är kompakt och så har den ju Kabes kvaliteter. Den är vinterbonad. Den har aldrig värme, vattenburen värme till exempel. Vilket är väldigt bra.
Denna bilen, jag är 1,93 eller till och med lite längre, och ni ser, jag har i alla fall en hand över mig här så att den har full god takhöjd. Här är det ännu högre. Så även här inne i den lägre delen så är det helt okej för mig som är så här lång att gå. Då ska vi kika på badrummet. Badrummet, sen är en toalett längst in. Sen har vi duschen framför här. Så när man duschar så har man de här dörrarna och stänger för. Själva duscharmaturen är här. Svart, snygg. Riktigt lyxkänsla i den faktiskt. Och en lucka i taket. Och ett litet fönster. Så vi kan få god ventilation där inne också. Och längst in så har vi fina skåp där du kan förvara. Vi saknar något i badrummet. Ett handfat brukar man ju ha. Vad hittar vi det då? Jo, längst bak här fäller vi ut handfatet. Och vi har den här svarta kranen som vi känner igen. Ovanför det fina hyllor för tandborstar och annat. Smink. Det är en snygg lösning när man vill ha allt kompakt. Ja, så har vi kommit till sängen. Det är en fransk bädd i denna. Den här modellen finns i 2 varianter. En med fransk bädd och en med långbäddar. Denna som visas här har fransk bädd. Då får vi denna lite avkapade bädden. Gott om hyllor ovanför. Lite olika varianter här med en hylla inuti. De här är lite större då. När vi tittar in i hyllan också så ser vi Kabels fina luftspalt för värmen som kommer längs med väggen här från de här värmeelementen. Går längs väggen även bakom hyllorna här. Så att det är inte aldrig tätt mot väggen. Så det är alltid bra ventilation. Ytan på väggen här är beklädd med ett filtmaterial. Så det blir tyst ombonad miljö. Längst in ytterligare skåp. 2 stycken. Vi har en högtalare. Vi har belysning, sängbelysning. Med touchknapp. Och vi har USB-C-uttag 2 stycken här. Riktigt nice. I hörnet här har vi också en liten fin hylla där man kan placera kanske mobiler eller annat smått och gott. Bädden i denna bilen är 1,96 men längst bak här så finns det en yta också, en avställningsyta som man kan utnyttja lite längre med sina fötter om man är riktigt lång. Det är bra. Ovanför sängarna så har vi en Maxfan 12 volts fläkt som kan vara väldigt gott. Och du kan köra in kallluft på kvällen och dra ut luft under dagen. Även takbelysning här. Och brandlarm.